allihopa. Välkommen till en ny video. En lite tråkig video kanske, men jag skulle vilja säga så här. Grattis jävla troll. Ni har förstört allt. Är ni nöjda nu? Men det här är väl en kabba. Hörrni, mina små grisgrinna. Då ska vi snacka igen. Igår kväll, klockan typ... Ja, jag vet inte. Sent. Det var en gång en loser med en YouTube-kanal. Han klarar. Alltså, jag kan inte ens träffa min syster och hennes kille längre. Som ni håller på. Hur känns det att förstöra för ens liv? Praktik till exempel. Jobb till exempel. Fy fan, säger jag. Jag tänkte att vi skulle köra Mikael provar Polly vinter med smak av pepparkaka, clementin och julkola. Men vet ni vad? Jag lägger undan den. Jag tycker att vi tar ett standby-läge nu. Det blir inga fler julkalendrar. Och tacka inte mig. Tacka trollen för det. För de låter inte mig vara i fred. Vet ni vad jag skulle vilja göra med er jävla troll egentligen? Jag skulle vilja göra så här. Titta på den här snabba filmen. Åh, jag är så jävla arg. Usch. Fy. Alltså, jag skulle vilja... Och den hårddisken gick sönder. Precis som med den här filmen visar. Att Airwolf skjuter mot hårddisken. Datorn. Datorn pff, sönder. Brinner upp. Och den här mannen i fyrkantiga rutan i skärmen. Som är finklädd och sådär som ni är. Går då bort. Och dessutom så vill ni tydligen alltid ha mig där jag befinner mig idag. Bara för att här mår jag dåligt av att leva i. Och då vill ni att ni ska prompt ha mig kvar. Det här är ju fängelse på. Det här är ju så jävla dumheter så att det liknar ingenting alltså. Och du Johannes de Matteo, jag vet att det är du som håller på. Du vet om att den här Jimmy Åkesson, att han sitter vid lodret nu. Och om han vill så kan han uthysa dig från Sverige. Det vill säga att han kan kasta ut dig. Om han vill. Grattis säger jag om han hittar det. Och det hoppas jag ju att han gör. Alltså fy fan, 8 år har ni hållit på. 8 år har ni hållit på. Det har varit så himla trevlig och fin stämning i oktober, november, december. Och nu liksom innan julafton sådär. Då. Världens jävla bombexplosion av troll i chatten. Vad är det för dumheter? Nej. Vet ni vad en sak? Men det här är väl en kabba. Hörrni, mina små grisgrinna. Då ska vi snacka igen. Igår kväll, klockan typ... Ja, jag vet inte. Sent. Det var en gång en loser med en YouTube-kanal. Han klar. Allvarligt alltså. Och sen tycker jag så här att till er tjejer som vill ge mig en ärlig chans... Ni kan söka till min Skype. Gör jättegärna det. Men alla de här tjejerna som jag har haft hittills, de har varit trolltjejer hela bunten, tyvärr. Jag vet inte hur det är med Amy, jag vet inte. Men Amy har haft kontakt lite grann med
hjälmen. Så det skulle inte förvåna mig om det är hon som håller på. Jag vet inte. Jag vet inte. Inte 100-100 i alla fall. Jag vet inte. Sen har vi Ellen Amanda Nicole. Hon har haft kontakt med Michael Knight. Anna.L. Jag vet inte vad hon håller på med, men hon har hållit på med jävligt mycket. Sen har vi Kissgubbe som har varit mycket på. Alltså hon har varit mellan två sandlådor. Hon har inte vetat liksom vilket parti hon ska välja. Om hon ska välja mitt parti eller om hon ska välja den andra partiet. Alltså jag blir så himla... Nej fan. Alltså jag blir så himla arg och fryser nästan till. Så jag är fan mig tvungen att stänga av innan jag säger något ännu fulare. Hörrni. Slaghökens julkalender avslutas här och nu. Och jag hoppas att ni får en god och trevlig jul. Och när jag får min flickvän så kommer jag att satsa på YouTube igen. Och dessutom utan slaghöken så blir det ingen ny TV till mina föräldrar. Så jag gör nog så här att jag, så fort jag har betalat den TV:n.
då tar jag bort kontot. Och när ryker kontot? Jo, jag ska betala kontot först om några månader. Så att jag kommer inte att använda den här kanalen, utan jag kommer ta bort alla filmer. Och den dagen när jag kommer tillbaka, då kommer alla mina klassiker först. Och då kommer jag även ha min första flickvän också. Men jag måste ändå säga grattis till trollen. De har, kommer ni ihåg från början att jag sa någonting om att 6-7 eller ska vara 8-9, hör jag för mig att jag sa i alla fall. Och så jävla mycket motarbetningar, som nästan för många personer som motarbetar mig till att få... Jag är ju den enda som har kämpat otroligt hårt för detta. För att få upp kanalen. Och sen även få... kämpa för att kunna få en flickvän. Kunna få upp min status. Och jag kan säga så här, hade jag inte haft de här 5000 kronorna så hade jag inte köpt TV till mina föräldrar. Ge fan i att mobba Mikael. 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 Att ge fan i att mobba Mikael, ja. Precis. Man ska inte mobba och kränka och så. Det är bara dumheter. Och dumt dessutom. Sen vill jag tillägga en sak där. Att ni kanske såg att jag höll på att radera slagöken. Nu blev jag alldeles skrajsna här, va? Alltså jag var så jävla arg och ledsen och förbannad och allt sånt. Så jag tänkte så här, jag vill fan radera kontot nu. Men om jag raderar nu, då kommer inte mina föräldrar få den här. Den är köpt till dem som en liten julklapp. För de behöver en ny TV. De har en Anderssons TV som är ungefär den här storleken. Ja, det är väl den här storleken. Nej, den storleken. Den storleken. Och ljudet är ju faktiskt flat. Alltså ljudet är ju som om de har förstört högtalarna. För de har antagligen lyssnat för mycket. Eller så är högtalarna dåliga i dem. Och jag tycker ju att... Och då vill jag hjälpa till att sponsra dem. Med att ge bort en fin, mysig, trevlig TV. Som de kan ha glädje av i jul och vinter. Det är alltid trevligt. Jag dricker Luca Crush. Så. Hörni, mina kära beundrare och fansen är äkta seriösa. Får tala om seriösa där. Alltså, förlåt, men finns det ens seriösa tjejer där ute som vill ge mig en chans ens? Var är alla de seriösa tjejerna? Han berättade mig att han var inte bra. Inte alls. Och det här, det gäller tjejer alltså. Alltså, den är tjejer. Tänker för fan innan ni säger någonting. Alltså, han vill verkligen det här. Skärp er för fan. Ni ska vara ärlig mot honom. Det ni säger, det ska komma direkt från hjärtat. Han vill inte visa sina känslor direkt, men han är jävligt ledsen inbord. Och det här ska han leva med. Alltså, nej. Och nästa gång ni hör av er till, ni vill träffa honom, ni vill göra saker och ting med honom. Inte bara att ni skriver det och lovar hit.
ett önskemål till er seriösa tjejer, och ja, det gäller för alla ni som tycker om mig. Skicka jättegärna en supportfilm till mig och stöd den här kanalen, är ni snälla och urgulliga. Och jag tänker så här, hur i helvete ska jag kunna få en flickvän när det är så jävla många galenskaper där ute? Alltså det finns alldeles för mycket skit. Vem tjej vill ha en sån? Nej. Det är fan mig dags att ni slutar nu. Alltså jag hade behövt minst 2 månader, 3 månader till. Då kanske jag hade haft någonting, men jag tror inte jag hade haft någon i alla fall. För ni har motarbetat mig väldigt bra och duktigt. Och sen vill jag lägga en kommentar till Johannes de Matteo också. Jag misstänker att det är du som hittar på alla de här galenskaparna, men... Nu sitter Jimmy Åkesson och styr det här lodret. Nu ska du passa dig. För om du inte respekterar våra svenska lagar så blir det utvisning för din del. Det ska du bara veta. Jag säger så här. Jag ger dig ett gott råd. Vill du stanna i Sverige så respekterar du alla. Du accepterar mig för den jag är. Och även alla andra. Och du låter dig vänja dig vid... Alltså, kan man inte anpassa sig fan i mig i Sverige, då får man fan i mig bo någon helt annanstans. Det gäller så för alla. Jag vill ändå säga tack ändå. Jag har missat det här flera gånger, men jag tänkte jag måste nämna det också. Johannes de Matteo, jag vill ändå tacka dig för den sponsringen som gjorde att Glenn Hussein, att han gjorde den här videon. En liten filmhälsning. Tjena Micke, det var Glenn Hussein här i Göteborg. Du, jag vill bara önska dig ett gott nytt 2022. Hoppas det går skitbra. Jag har hört att det har inletts ganska bra, va, för ditt, på ditt vis. Fortsätt att erbjuda lite kärlek och sådär, så får du nog snart någon jävel du hittar som du kan bo ihop med eller någon partner. Men det får vara kanske med magerutor då eller något, kan jag tänka mig. Men du, se till att gå tillräckligt med stavgång och sånt där nu. Och lägg på mycket lasagne så kommer du att vinna, det kan jag garantera dig. Och det är ju inte världens viktigaste sak att se vältränad ut, men någorlunda. Man kan inte hänga ihop fullständigt. Ta tag i det lite grann. Jag vet inte hur du ser ut, jag har ingen aning. Men det här är från en annan gubbe som jag kommer att berätta strax. Det kan jag göra nu förresten, lika bra det. Det är från Johannes, det är Matteo. Det är han som har vet man gör detta. Så skyll lite på mig. Det måste jag ändå tacka dig för. Tackar, tackar. Det var ju kul att man kunde tacka för någonting i alla fall. Men du ska inte hoppa på mig. Tänk för hur du istället beter dig. Tänk istället liksom så här. Vill du stanna i Sverige, Johannes? Tänk så här istället. Och lägg av med alla de här hyssen. Som, nu blir det Emil Snickerboa för din del. Så mår du kanske bättre. Sen vill jag också tillägga att alla ni troll som håller på mot mig. Jag har lugnat ner mig lite grann sen sist, men... Alla ni troll, ni borde faktiskt söka hjälp. För det är så här att ni håller på, det här har jag satt växtligen i min förra film, men jag sa någonting om att ni håller på, mobbar, kränker, terroriserar, hänger ut och gör så att alla andra mår dåligt och sånt där. Det är för att ni själva mår dåligt. Och för att ni gör det här, det är för att ni mår bra utav det. Det är mycket, mycket bättre att ni söker hjälp och vård istället. Så slipper ni hålla på så här och ge det här uppdraget till andra som ska göra narr av en annan person. Jag skulle aldrig gjort det. Nej, nej, nej. Hörrni, det är tråkigt det här. Alltså, de här flickvänsvideorna som jag har försökt. Alla mina försök har misslyckats.
fan, jävla troll. Det har mest varit trolltjejer. Jag hade velat presenterat Polly och några filmer till, men det blir inte så nu. Utan jag känner att jag orkar inte stå emot allt hat. Jag orkar inte stå emot alla dumstrutar som går på mig och förstör för mig och liksom förstör mina möjligheter till att ha en möjlighetschans att ta hem där. Jag orkar inte. Alltså... massa jävla skit hela tiden. Jag orkar inte. Så jag får se hur jag gör med slaghöken, men jag tar nog bort den efter jul. Fan, det är så jävla synd det ni håller på med. Kajsa, stäng av där. Slaghöken. Slaghöken. Marcus de Morten.